Och välkommen. Hallå. Hello. Vi har gjort något liknande innan, fast vi skulle göra pepparkakshus och Ronja hon var bakom och såg ingenting. Denna gången ska Ronja sminka mig. Eller, jag ska ju sminka mig själv såklart. Ronja får inte vara med. Jag bara sitta här. Hon ska bara vara mina armar. Händer. Ja, armar. Ja. Ska hjälpa henne lite då. Ja. Tänker jag för nästan. Ja, kom in. Eller? Kommer du in? Men du kan få så här. Du får ju ta in dina armar. Jo, det ska inte synas. Nej, men jag får nog hoppa längre fram för att annars kommer jag nå ditt face. Nej, och nu är det ju lite längre fram med. Jag ska klippa på mig. Nu kör vi nog. Jag har inte mitt på. Du får hålla ner tröjan. Jag håller ner tröjan. Mm. Mm. Ska vi dra hit sakerna lite först då? Har jag fått med Så. Ja, Ronja får inte vara med, men hon är mina händer. Så hon är med. Men ja, jag ska sminka mig idag i alla fall. Mm. Yay. Ja, man brukar väl börja med en primer, tänker jag. Så att sminket håller hela natten. Det är faktiskt fredag idag. Så då vill man ju festlig. Jag vet inte vad som kommer ut. Börjar vara. Ja, då tar vi, gnuggar vi ju. Och tar vi hela ansiktet då. Mm. Jag ska vara riktigt snygg. Kanske blir det en utgång efter detta. Nej, det lär nog inte bli. Men man vill vara fin även om man har fredagsmys hemma liksom. Ibland. Så. Så man får ju gnugga in ordentligt liksom. Primer. Håller hela natten. Foundation. En bra sak. Som passar ens hudtyp. Då ens egna färg. Vi får se. Jag brukar använda en beauty blender. Jag skulle locka in det. Ja, jag har ju lockat håret redan med, så man är riktigt på G den här fredagen. Så man pluppar i lite foundation på den här beautyblendern. Och så duttar jag på det liksom, eller så ser jag bara bort ansiktet. Mm. Men hur snygg kommer jag inte bli liksom? Mm. Kör vi hela kinden liksom. Det är väldigt bra att om du... Det var hela kinden och lite över munnen. Ska jag ta till på tänkte jag. Ska jag göra det? Nej. Jag skiter bra att nu fortsätter. Vi måste ha andra sidan också. Vi kan ju inte bara fundera på ena. Ansiktshandlan. Jo då, så det är bara att dutta på va? Så man ser fräsch ut. Men döljer sina brister. Vad är detta? Det var Isadora Hydralyte Foundation. Jag vet inte om det är full coverage, men oj, nu fick jag hår i ansiktet. Ja, det är sånt som händer. Mm. Vi tar på lite till, för att man vill ha full coverage liksom. Pannan med, vet du, det är viktigt. Och näsan är jätteviktigt. Pudrar näsan så att säga. Ja. Oj, jag får mig se till att blunda med så man inte... Ja, så liksom. Ja, lite så i ögonlocken med liksom. Man kan ju inte glömma liksom, för då tycker folk att man ser konstigt ut. Och rätt upp i näsan. Känner bara lite av foundation. Mm. Så tar ni lite över halsen med, för så kan man få en sån rand och det ser ju konstigt ut ju. Mm. Jättebra. Det var foundation. Man ska ju ta lite pudra kanske. Vi har Max Factor. Puff. Rimi. Puff. Ja, det är pressat pudra. Så vi öppnar den och tar en borste, en puderborste och duttar på så att säga.
Nu pudrar vi näsan ordentligt liksom. Ja. Köta på. Ja. Man får se till att ha ögonen stängda. Så man får pudra ögonen. Det är väldigt viktigt. Kinnen där så. Mm. Ner över hakan. Mm. På munnen. Glöm inte pannan. Man får inte glömma pannan. Nej. Så det här kan ni ju prova. Det här blir ju en jättebra sminkvideo till er så ni vet hur ni ska göra när ni är hemma. Eller, don't do this at all. Ja. Det blir bra. Ja, över brynen och sånt. Så ja, ja. Ordentligt. Det kittlas på mig. Det kittlades på halsen. Vi köter på lite till. Oh ja, riktigt ordentligt. Det är väldigt, man får inte missa något för det ser jättekonstigt ut då. Det kommer bli så vacker ikväll alltså. Tycker ni det ser bra ut? Jättefett. Jag vet. Precis hur jag såg. Absolut. Lite rof kanske. Och som är lite högre upp. Typ längst upp. Skulle jag vilja säga. Kör en Claudia. På det. Claudia highlighter. Så får vi ha en liten sån highlighterborste. Nej. Barnborste. Rof. Vad sa jag? Highlighter. Nej. Inte highlighter. Nu har jag ett steg före. Förlåt, råfborste, såklart. Hallå. Ja, fredag, ni hör ju. Den är inte supen. Ja, plasten på, vet du. Nu prövar vi lite nytt smink, aldrig provat. Jag tar lite råf här, ja. Jättebra. Man får ha mycket råf så man får riktigt rosiga kinder, liksom. Upp i näsborren. Man vill ju vara lite rosig där med. På näsan så att säga. Nej, det vill man. Kinderna. Ska vi ta lite highlighter på det då? Highlighter. Nu är vi inne på highlighter. Jag var ett steg före innan. En highlighterborste. Här har vi Els highlighter. Det är jättebra. Tummen upp på den. Det blir ju varmt här. Oj. Ja. Jaha. Ja. Ska man ju få upp dem. De där dumma burkarna. De är lite svårt att få upp ibland. Där är hålet tänkte jag säga. Nej. Nej, det är inte där med tummen. Nej, inte där. Du, nu är det långt ifrån. Det är andra sidan. Där. Lite till. Där. Lite till så man ska fatta. Men där! Nu. De där burkarna, de är lite så. Kan vara lite juxiga ibland. Nej. Nu ska vi highlighta så hela världen ser. Svep och vok det. Ansiktet. Ja. Jo då. Makeup artist idag. Ja visst. Ja. Highlighta och få på näsan, det är bra. Näsan kan glimma. Det är bra. Ja, så ja. Härligt. Så, nästa steg. Ska man ha lite ögonskugga då kanske? Jag har rosat oss, så vi kan väl ta en rosa färg kanske. Steve Laurent. Nej. Där. Ja, det finns lite möjliga, alla möjliga färger, men vi tar någon. Väldigt fint. Rosa, skimrigt. Där har vi lite glimrig rosa. Rosa är ju fint. Pink lady. Okej, vi får blunda här nu. Man får blunda riktigt hårt. Ögonskuggan fäster sig bra.
Varför har du inte öppna ögonen? Sitter du runda? Ja. Får jag göra det? Oh, det här kommer att bli så fint. Jag känner det. Jättefint. Vissa har ju lite, man kan ju ha lite överskugga under ögat liksom. Det kan man, ja. Mm, det var ju det. Vi tar med brynen. Först innan vi går på mascaran, tänker jag. Och få lite färg på dem. Jag har redan lite färg, men lite till. Tänker jag, bäst jag blundar så jag inte får en penna i ögonen. Ja, det. Jag har ju redan lite form på dem nu faktiskt, skulle jag vilja säga. Men vi, man vill ha lite mer. Det är ändå fest liksom. Vi ska ändå, eller något. Hoppas jag inte. Mm. Sätter man tillbaka kåken. Så, lite mascara på det då. Så har vi ögonen färdiga liksom. Här då. Kör vi den här omtalade Sky High mascaran. Mm. Jag blommar. Oh my god. Nej. Jag känner det. Oj, ja, det är nära nog. Nära för att ingen har det. Oj, jag tror jag fick lite på näsan. Men det... Ja. Jag har lite mascara. Och sist men inte minst, kör vi lite läppstift. Vänta. Ja. Lite läppstift. Här kör vi en liten bry. Eller, ja, vad är det nu? Vad är det? Teknik? Teknik. Ja, men. Mm. Nu byter jag ut. Hjälp åt det. Vad fan är det då? En älv. Mm. Vilka pussvänliga läppar, så att säga. Det var nog allt. Jag kan ju visa lite close-up på min fina fest-makeup. Mm. Ni kan få lite close-up på den snart då. Tack så länge. Jag är redo. Jag kunde inte så långt ifrån för jag har min glas. Oj, jag kommer närmare. Nu ska vi se. Oj, oj, oj. Oh my god. Fy! Oj. Det är Halloween nu. Ja, det känns lite Halloween. Den mascaran här på näsan. Och där med. Och där. Det måste med vara mascaran. Läppstift. Lite. Men det ser ändå bra ut. Mm. Ögonskuggarna blunda. Ja. Vad har du fått i ögonbrynet? Är det mascara? Nej, jag tror det är du som har köttat in en ögonbrynspenna. Oj, hot. Och jag vet inte vad mitt ögonbryn gör där uppe, men... why not, liksom? Har lite bättre form. Ja, men det blir bra. Lite. Ja, oh, det är något strängt. Jättebra. Ja, men jag är redo för fest. Ja. Ja, absolut. Skänk ut så. Eller? Det är fan skitsvårt. Halloween i alla fall. Jag har ingen aning om vad dina delar är. Alltså jag känner inte ens, alltså, att det var din mun som jag rörde på. Nej. Jätteläskigt. Mm. Hoppas ni tyckte det var roligt. Ja. Och att ni vill ha en del två där jag försöker sminka den här skönheten då. Mm. Sånt där. Jag skojar. Jo, men det ska bli kul. Ja. För du har aldrig suttit bakom. Nej. Så det är faktiskt min tur. Det är inte ryggen gör. Jätte, alltså märken. Ja. Ah, varmt blir det. Ja, varmt. Men, nej, men det är rätt. Jävlar, hon blir vacker. Ja, jag visste, jag blir jätteverkande. Allt kan göra en skönhet. Ja, visst. Jag kunde gått ut så här i alla fall om det var Halloween då, men det är det ju inte idag. Har jag fått någon mascara på fransarna alls? Nej. Tur att jag inte ska gå ut någonstans idag. Det vill jag. Ja. Man kan inte tvätta bort också.
Vilket jag ska göra. Yeah. Typ nu. Yeah. Men vi ses. Mm. Ha det här. Bye.